Nu ska vi titta på det här med ARIA-enheter. Men vi börjar med något ni känner igen sedan innan. Vanliga längdenheter. Och då tänkte jag rita ut den där sträckan. Den sträckan är ju 10 cm. Men man skulle också kunna säga att den är 1 decimeter. Så 1 decimeter eller 10 cm. Och så långt tror jag alla är med. Om vi gör en area av det här istället. Och så ritar jag 10 cm till åt varje håll här. Så vi får en kvadrat. Så där. Då kan vi ju skriva samma sak på sidan här. En decimeter som är samma sak som 10 cm. Och då ser vi, går vi från decimeter till centimeter, hoppar ett steg där på skalan, då blir det ju 10 gånger större. Vi multiplicerar den där med 10 eller lägger på en nolla eller hur vi nu vill se det. Om vi nu ska räkna ut arean här, så gör vi så att vi räknar ju längden gånger bredden, alltså 1 decimeter gånger 1 decimeter. Och eftersom 1 gånger 1 är 1 så är det här ganska lätt. Det blir ju 1 kvadratdecimeter då. Det är ju den lilla 2 där som talar om att vi har en area. Så arean är 1 kvadratdecimeter. Vi skulle ju också kunna utgå från det här med centimeter och skriva att 10 cm gånger 10 cm är 100 kvadratcentimeter. Så då har vi ju två olika sätt att beskriva arean. Kvadratdecimeter eller kvadratcentimeter. Tittar vi här, att vi jämför de här med varandra, så ser vi att här har vi gått multiplicerat den här med 100. För att gå från kvadratdecimeter till kvadratcentimeter så blir det värdet 100 gånger större. Eller vi lägger på 2 nollor. Och det är det som är lite speciellt med areaenheter jämfört med längdenheter. Längdenheter hoppar vi ett steg för varje ny längdenhet. Medan med areaenheter så hoppar vi 2 steg. Vi vet alltså att, om vi tittar vidare, vi vet ju då till exempel att 1 meter är 100 centimeter. Det känner vi igen sedan innan. Men hur många kvadratcentimeter skulle då en kvadratmeter vara om vi går över till area? Och tänker vi som vi gjorde här så är det ju alltså så att vi ska hoppa 2 steg för varje enhet som vi flyttar oss på. Så går vi från meter så har vi ju gått via decimeter till centimeter, så det är ju liksom 2 hopp på skalan där. Och är det areaskala istället, då blir det 4 hopp. Så istället för 100 kvadratcentimeter så blir det blir 4 nollor. Det blir alltså 10 000 kvadratcentimeter. Så blir det.